Du kollar på CyberZoo. I den här videon ska vi visa hur man använder en luxmätare. Det här är en multicomp luxmätare med en sensor på sladd så att man kan flytta runt den. Det här är sensorn. Det är ett lock på nu. Man plockar av locket när man ska mäta, annars får man inga värden. Och då är det liksom den sensorn som mäter. På själva enheten så har vi 4 knappar. Det är en på- och av-knapp som sätter på och stänger av. Vi har en knapp som väljer enhet man vill mäta, lux eller foot candles, FC. Sätt den på lux, hade jag föreslagit. Det finns en hold-knapp som helt enkelt liksom låser det värdet som står på skärmen. Då kan man ta bort det igen. Mode, där kan man ställa in antingen som mäter den kontinuerligt, så som den gör nu. Att när jag flyttar runt den här så ändrar sig värdet. Man kan även välja att den ska spara det högsta uppmätta värdet. Som jag gör så, och sen så nu har den 6514 har varit det högsta och så vidare. Och på samma sätt så kan man sen spara det lägsta uppmätta värdet. Så att det är det som visas på displayen. Vi kommer köra på kontinuerlig mätning. Det tycker jag är det enklaste och mest givande. Det man kan använda luxmätare till, det är helt enkelt att mäta ljusintensitet eller ljusstyrka. Hur mycket ljus vi har på olika ställen. Och där jag står nu och bara håller den här så här, så har vi alltså ungefär 900 lux. Och riktar jag bort den från terrarierna som jag står vid, så blir det även nere på 90 lux. När man sedan mäter in i sitt terrarium, så kan man mäta under olika lampor och på olika ställen i terrariet. Och om vi mäter under den här kvicksilvergas-UV-lampan så har vi ungefär 10 000 lux. Och mäter vi under metallhalogenlampan här, så har vi här 16 000 lux. Där nere står det gånger 10, så den gäller det att man har med i att man håller tungan rätt i mun. Det är alltså inte 1700 här, utan det är 1700 gånger 10, alltså 17 000 lux. Precis som med all annan strålning, så avtar den med avståndet, så ju närmare lampan jag kommer, desto högre kommer det här värdet bli. Nu är vi alltså uppe på nästan 40 000 lux, 45, 55. Man kan använda en luxmätare till rent praktiskt, alltså det man kan få ut av den, det är att helt enkelt se vad har jag uppnått för ljusstyrka eller ljusintensitet i mitt terrarium med den belysningen jag har. Och så kan man mäta på olika ställen i terrariet. Sen finns det ju liksom inte riktigt referensvärden på samma sätt som vi har referensvärden på UV-index. Men den gör det väldigt enkelt och spännande att jämföra olika typer av ljuskällor. Och sen kan man även gå ut med den och mäta ute i solen eller i skuggan och sedan jämföra med de värdena med vad man faktiskt har uppnått i terrariet. Tack för att ni kollade på klippet. Ni får gärna ge en tumme upp och prenumerera på vår kanal.